kurwy net. Skrivelen med din stora. Varsågod och stå. Vi kommer på sitta sen. Och så kolla lite på hur de gör här nu. Ska vi prova? Ja, men titta. Och det finns en poäng med att man gör det åt samma håll. Så här, va? Och nu ska vi sjunga en sång som heter Sold Out. Och varje gång man har sjungit den så gör man så här. Ja. Sold Out. Hur gick det då? Ska vi prova? I'm sold out.